De fick 16,4% av rösterna just i det här distriktet. Vad tror du det beror på? I Amsberg, ja. Just här? Ja, usch, ja, det visste jag inte om. Nej. Men de har ökat väldigt mycket just här. De har fått mycket i Borlänge. Och just här så fick de nästan var sjätte röst. Vad tror du det beror på? Ingen aning. Överraskande. Jag kan inte förstå det. Det låter osannolikt. ...1020 personer är röstberättigade i valdistriktet Norr Amsberg. Av dem tog sig 829 till vallokalerna och resultatet visar en stor framgång för Sverigedemokraterna. Men flera som Gävledala pratat med tycker att det är sorgligt att Sverigedemokraterna har fått ett så stort inflytande. Men varför de ökade så kraftigt just här? Ja, det vet man inte. Och nästan ingen vi har pratat med vill kommentera valresultatet. Norr Amsberg, området runt omkring där, är ju ett landsbygdsområde. Och det är väl konstaterat att människor som bor på landsbygden kanske har mindre kontakter med invandrare. Det bor väldigt få, nästan ingen person i vårt område som har invandrat. Så den här rädslan och känslan av att man inte vet någonting om människor från andra länder kan vara större. Vad tycker du att det innebär att en så stor andel valde det partiet? Ja, jag tycker det är ett misslyckande i hur vi presenterar politiska frågor. Vi har misslyckats att tala om att vi behöver ha invandring till Sverige, till Dalarna, till Borlänge för att vi ska kunna klara välfärden framöver. För att vi ska kunna klara pensionerna, för att vi ska inte få en arbetskraftsbrist. Det andra vi har misslyckats med är att förklara att vi också ser att integrationen inte har fungerat. Integrationspolitiken har inte varit bra. Det finns en väldigt mörk sida av det här som bottnar i en främlingsfientlighet, som bottnar i en intolerans. De står inte för en öppenhet och de står inte för att alla människor har ett lika värde. Det är en rörelse vi inte kan acceptera eller någonsin samarbeta med. Och precis som man en gång i tiden tog tag och fight med de mörka krafter som fanns på 30-40-talet, så måste vi ta striden ordentligt med de mörka krafter som kommer idag. Vi kan inte anpassa oss efter det Sverigedemokraterna står för.